PvP? Mot någon riktig. Men vadå PvP Classic? Du menar jag PvP? Jag gick in på PvP så kom jag in och kör mot någon. Jaha, du gick in på en sån PvP. Vilken av dem? PvP 1, 2? Classic. Vilken är det? Jag ägde en kille, jag ägde han. Men vilken är det? Jag vann övan. Men vilken är det? Ah, du är inne på PvP. Ja, men vilken av dem? Jag... Men lämna. Jag är inte nu. Och sen gå in på PvP 1. Nej, vänta. Jag gick in på en sån, 10. 10? Ja. Ja, det är det jag måste veta. Så... Ja, den är full. Vänta. It's no party. Has no party. Vänta, nej. Prova jag det igen så kan jag öppna, för jag glömde skriva ditt namn. Så går du in på någon. Någon där det är ganska många inne. Den borde funka. Är du inne? Japp. Yep. Så kommer du till den här till random killen. Bakom dig. Eller åt vänster. Här. Jag är just det bästa av den här. Kör. Då gick jag in på kittpp-kistan och sen på Classic. Men ska vi prova den bågen? Jag sände en request till dig. Vad ska jag trycka på? Du ska trycka på mig. På dig? Jag klickar på mig. Åh! Oh. Det funkar, jag tror det är Classic. Ja, denna körde innan jag ägde en kille med mig. Samma här. Han fightade inte ens mig. Han fightade mig, jag hade halva livet kvar. Va? Han, jag fightade, han slog mig inte en gång. För att det ska räcka det här förstås. Om du vill. Ska jag det? Nej, för du bara ser när du äger mig. Fast jag kör... Du vänta. Jag kör efter den här rundan. Jag räcker nu. Okay. Men det laggar bara. Denna har jag. Inte. Oj, jag hade ett HP! Hade du det jättelänge? Nej. Men alltså, jag tror vi var ungefär lika låga men jag fick sista. Okej, vänta, då ska jag räcka. 3, 2, kom nu. Kom, vi ställer oss här. 3, 2, 1. Jag kör 5. Okej, vi kör inte det. 3, 2, 1, kör. Hej, välkomna till en ny video av Hemmacraft. Idag kör vi på Goma HD och vi kör PvP. Och nu ska vi möta Elias i en kit PvP och kör Extreme. Kör vi Horses. Yeah. Ja, vänta. Du har redan. Jaha. Vad tog du? Det får du veta. Jag tog inte Classic. Yes. Jag tog Extreme. Nej, inte Extreme. Gillar inte den? Nej. Åh, oh, yes, båge liksom. Var är det? Inte, ja, där. Båge, ja, nej! Jag blocklag, eller jag bowlag, men jag kan ändå träffa. Så är det där. Fuck, jag kan träffa. Skadar du mycket? Nej, det ska typ ett halvt HP. Ja, då går jag på det. Ja, det tar den på mig. Det här. Jaha. Kan inte ta bort mig. Nej. Gå in i den då. Var inte feg. Ska du säga. Hur mycket hoppade? Oh, ett hoppade. Ja. Jag kände när du tog den där splash of healing och så kände jag att du... Då hade jag halva. Ja, jag tänkte det. Ska vi köra en annan? Nej, vänta. Jag bestämmer vilken. Fast då kör vi... Nej, då kör vi vilken som helst. Du högerklickar bara på mig. Svärdet. Ja. Vi kommer upp på någon nu. Nej, just det. Var en, det är ju flera runder. Ja, oh, den här hatade jag.
Inne, det skadar ingenting väl? Nej. Fan, fick man inte stil? Det märkte inte jag ens. Inte jag heller. Eller jag märkte det nästa gång. Här var kunnat ett nytt avsnitt av PvP. Jaha. Vi kör ändå på här och ska äga lite mer. Se hur det händer. Om du kommer här nära, du vet du har gjort, kolla. Tog du bort mig? Nej, jag fick det blocks, vänta, jag fick det blocks. Nej, jag fick vatten. Kom inte upp du. Vet du vad som händer? Kom där. Ner till dig, omöjligt. Behöver inte heller. Ja. Jag kan gå upp med vatten. Kom då. Nej. Kom då. Dö då. Jag är jättelåg. Längre, det vet jag. Kastade en healing på mig? Nej. Så suger jag på PvP. Och jag äger dig. Kom då. Men vi går upp. Ja. Ett. Oh, nice. Jag har väl vunnit båda. Ja, ska vi köra en till? Jag har den där med fishingbladet. Vad ska jag? Vänta, jag får bara kolla en grej. Jag är Angel. Vi tar bäst av ett om det finns. Adventure. Han kan klicka på mig. Vad tyckte du för något? Angel. Jag ville köra bow. Inte jag, vi kan göra det sen. Ja. Det är ganska roligt när man möter såna här dåliga. Som mig? Nej, dåliga. Du inte... Ah, men skojar du? Lite sög. Det här var jättedåligt kit. Här måste man verkligen fischa. Jag hade nästan lite hopp som du. Hur mycket? Jag hade så mycket som du hade. Så mycket nej. Hade jag innan. Och sen trillade jag ner. Ja, hur såg du hur mycket hopp jag hade? Man kan säga det. Uh-huh. För jag kände det var ganska likt. Men du slog mig ganska mycket mer gånger. Så jag trodde du skulle dö. Men så fick jag ner dig. Ja, du dö också. Men det fallte in. Jag fick ner dig. Tada. Nej. Hur mycket HP? Halva. Hur ser jag det? Man kan säga det i chatten. Aj, det är mycket HP du har. Ja. Så du har 7 HP. Eller 7. Mm. Ja. Som typ 3 och ett halvt. Ja. Denna kommer vinna. GG. VP. Yay. Så jag tror vi kör en till och den här gången får jag välja. Kom hit. Let's go. Vad heter den? Åh,
Snälla, kan vi köra en efter det, Bo? Och sen kan vi sen köra FNS. Eller lava. Det vill jag köra. Lava FNS. Eller FNS. Då kör du FNS nu. Gör vi. Men sen vill jag köra high jump. Kanske. Fast det kanske inte idag. Vi kan göra det i en annan video. Ja. Vi ska testa alla såna. Mm. Hur länge har du spelat in? Jag har ingen tid. Jag vet inte om de kan se när jag kommer in. Oj. Jag har spelat in i, kan jag inte se. FNS sög. Nej. Jo. Det är in i den. Yes, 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 yes. Det här var inte så roligt. Nej, det är asbra. Lava är nog roligare, tror jag. Ja, det är asbra. Du ska inte få komma in i vattnet. Du ska inte få komma upp. Ja, men alltså, det är rumpigt. Kompa! Nej, jag vill inte komma in i vattnet! Nej! Ingen lava med dig. Nej, men alltså, hur får du in med dig? Det är bara ett grej. Mm. Nej, det här är något. Nej, inte en till. Inte en. Nej. Hur? Nej, jag vill inte köra den. Nej. Jag kör inte. Ja, den kommer starta. Nej. Jag låter dig vinna, okej? Okay? För vi kör bara en av den här, okej? Okay? Nej, jag vill lära dig. Hur mycket HP? Va? Ah, hade du noll HP? Ah, det var mycket jag slog dig eller? Eller? En till eller? Ja. Nej, jag vill köra, jag vill välja den här gången. Du, vill du köra mot mig? Vadå, jag vill köra, jag får välja. Nej, jag valde. Eller till lava. Ja. Eller inte lava-kittet, men lava-banan. Och sen high-jump, för jag tänkte lava high-jump är ganska bra. Hoppa jättehögt. Och sen ha lava, det låter ganska roligt faktiskt. Om det inte är så att det är lava nej, men det här var ju ganska bra. Ah, det är double-jump. Vänta, oh shit, jag inte. Nej! Vad är det? Jag hade inte en massa mina grejer, men jag brukar ha den. Amen. Nej, vänta, jag slängde ut min barn. Vänta, jag väntar faktiskt på dig. Okej. Okej, 3, 2, 1, kör. Jag träffar inte ens nära den. Va? Du måste ha varit jättelåg. Ja, det ska det ju. Det skadar ju typ 2 HP på mig. Va? Ja. Det kommer komma en till. Som det till. Ska det vara sista sen för videon? Hallå! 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 Nej, jag missade längre slagen. Nej. Okej, nu är det GG för mig. Ja. Kan du stanna i lava nu? Nej, han hoppar. Titta. Nej. Åh, holy. Vem är som säger det? Min. Babbe. Det är jag fullt HP, typ. Nej. Typ.
Jag förlorat HP. Okej, okay, inte det. Nej, jag är jättelångt. Yes. Detta var inte kul. Fast det är ändå ganska häftigt. Eld är ju jätte-OP. Om man skulle lära man nästan död. Okej, okay, nu kör vi utan hoppa då. Okej. Okay. Bara vanligt hopp. Ja. Hur mycket hopp hade du ens? Ja, du hade ganska mycket. Den där tre. Ja, det är eftersom du blev vettet. Åh, det där var ganska snyggt. Nej, ja, vi ska inte dubbelhoppa då. Nej, därför, annars skulle jag göra det här vid den. Nej, nej, snälla, vänting! Vad? Vänta då. Ja. Så. Se till om du är klar. Jag är klar. Okej. Okay. Jag vill bara vänta. Du väntar på mig. Oh my god. Så jag blev väg. Som sagt, ja. Tack för att ni kollade och hejdå!